Hej, Niklas Höglund från Nordcat Cup. Vi fortsätter lottningen till våran head-to-head-tävling. Gollat var fram första hitet, idag är det dags för andra. Där hittar vi Filip Eriksson och Viktor Artén. Två förare som har varit riktigt snabb på försäsongen. Ska bli intressant att se vem av dem som kan gå vinnande ur den duellen.